Ja, det är kämpigt. Jag kämpar som fan varje dag. Varje dag får jag kämpa. Får inte vara otrogen. Ja, men det är inte mitt fel. Det är ju han. Hela tiden. Hela tiden han som bestämmer vad jag än gör, vad fan jag än går. Fan, när vi skaffar ris så tänkte jag så här. Jag är ute och rullar barnvagn i parken. Så jävla safe är jag. Nu är jag safe. Nu kan inte han bestämma. Nu är det jag som bestämmer, och dig. Barnvagn, det är en jävla pussymagnet kan jag säga. Det är det, det är det. Brudarna bara flockas. Matt har inget ansvar överhuvudtaget. Noll, noll ansvar. Han vill ha majonnäs på sin räkmacka om man säger så. Men vadå, vänta lite nu. Alltså, tar du med dig Ray hem till andra tjejer? Ja, det är klart jag inte gör. Vad fan tar du mig för? Ligger ju i parken.